Fråga: varför drar de oviktiga handlingarna och personliga synderna hos oviktiga män till sig universums vrede på detta sätt? Svar: som bevisats i andra delar av Risale-i Nur och i tidigare indikationer är otro och vilseledande fruktansvärda övergrepp och brott som berör alla varelser. En av universums skapelses mest betydande resultat är människans dyrkan och hennes svar på gudomlig dominans med tro och underkastelse. Men på grund av förnekandet, som är en del av otro, förnekar de som är otro och vilseledning det högsta resultatet, vilket är den yttersta anledningen till att varelsernas existens fortsätter, och de begår därför en slags överträdelse mot varelsernas rättigheter. Dessutom, eftersom de förnekar de gudomliga namnen som visar sig i speglar av varelser och upphöjer deras värde, förolämpar de dessa heliga namn och genom att nedvärdera värdet av alla varelser, förminskar de dem avsevärt. Även om varelser är gudomliga tjänstemän som är belastade med upphöjda uppgifter, kastar de i otro dem som är vilseledda ner dem och visar dem som livlösa, förgängliga, meningslösa varelser och kränker därmed på något sätt alla deras rättigheter. Så eftersom olika former av vilseledning i större eller mindre utsträckning skadar den gudomliga visdomen i universums skapelse och de gudomliga syften i världens fortsatta existens, blir universum argt på rebellens och vilseledningens folk, liksom alla varelser och skapelser. Och olyckliga människa, vars väsen är litet men skulden stor och synden allvarlig. Om du vill bli räddad från universums vrede, varelsers raseri och varelsers aversion, här är medlet. Trä in i den allvise Koranens heliga gränser och följ Allahs ärade sändebuds. Må Allahs frid och välsignelse vara över honom, Praxis, som var budbärare av Koranen. Så sätt dig inom dess ram och håll fast vid praxisen.